Så, då var det dags för inspelning av Game Week 15, eller omgång 15. Game Week 15 är väl mer Fantasy Premier League man snackar, men omgång 15. Och ja, jag vet att jag är jävligt nöjd med min placering här. 229 just nu. Jag vet inte, vad var du uppe och snuddade på när du låg i toppen, väl? Ja, nej, det var inte riktigt så. Det var 280 som okay. 280 efter någon gång. Så att, nej, det är ju sjukt imponerande. Det får man ju säga. Alltså studiorekord då, hittills den här säsongen i placering. Generellt så får vi ju säga att vi alla tre, både du och jag och även Micke, faktiskt har gjort jäkligt bra hittills. Det glömmer man bort när man tittar tillbaka på gamla säsonger och ser fan vad långt, eller liksom, det var en bra bit ner vi låg i ligan. Micke är ju liksom sämst av oss, han är strax utanför 1500 nu liksom. Ja, det är faktiskt jävligt sjukt. Så Micke att, gör som, det bra alla tre. Ja, Micke med som brände ett frikort, men får ju inte alls träff i det. Jag ska börja med att hänga ut den lilla dasen. Ja, det är lite för det här bygget. Men alltså, han gjorde det. Han körde faktiskt, han gjorde det. För det är jag också. Jag ska dra frikort nu inför denna. Han var ju inne på Zetterström i mål. Kommer du ihåg det? Ja. Men jag tänkte så. Jag tänkte jag ska stå kvar med min målvaktsstyr Krasniqi Sims. Alltså. Jag såg att han med gjorde det. Så var jag lite uppfriskande. Men kapten spelar på Hymmet eller på Gulliksen, och det är väldigt många 2 plus i detta lagbygget. Det är stolpe ut också på en, alltså Gulliksen är ju lite så. Ja, visst är det så, men sen samtidigt så, ja, exakt, ja. Och så Vasic. Ja, men sen Vasic är ju med lite så, har inte han gjort sina mål nu då? Han ligger fortfarande högt i sån här XG-snitt. Han gör det, okej. Men, ja, men det var det att han gick ur skada här tidigt mot Kalmar. Så att okay. Oflax där för Mickes del. Och sen Pinas där med. Jag håller inte nollan, inte Malmö heller. Touré är ju nära. Så att, alltså, han gör ju faktiskt en riktigt fin match, men inte heller poäng. Och Lundgren. Alltså, det är många som är nära liksom. Ja, att, nej, men ett tufft frikort faktiskt för Mickes del, men det här är ju ett bra lag, så att han lär väl komma igen nu, och ja, ens mitt eget frikort är väl inte allt för långt det här bygget. Det är väl kanske 4-5 spelare som är likadana, och sen så har vi alltså andra spelare men från samma lag, alltså i samma kategori. Alltså jag till exempel i mitt frikort kommer då att köra på Stryger Larsen där bak istället för Bussanello. Men det är ju liksom samma. Alltså, gör den ena bra poäng kommer den andra göra bra poäng. Ja. Så att... ja, jag blev lite som den senaste uppgiften om Cornelius som verkar missa Champions League-kvalet där med Klaksvik också. Ja, det är inte med imorgon. Nej, och då så börjar jag känna lite så här att det är kanske läge för Pontus Jansson i bygget. Är det så? Ja, men jag är lite rädd för rotation på de andra gubbarna. Det är mer det jag känner. Ja, Tinnerholm är ju skadad. Är han det fortsatt då? Ja, jag fattar inte vad han håller på med. Så han har varit skadad i 1,5 år. Men så att han är out, håller på med någon rehab. Så att Stryger kommer ju få spela ja, mycket. Helt enkelt. Och han är ju en sån elitidrottare liksom, har varit på den här nivån så länge. Men Stryger Larsen där, alltså nu bara... Så om inte jag är helt fel, kommer inte Sören Riks kom väl in i stället? Alltså, det kan ju mycket väl finnas en sån risk för rotation där Sören Riks och Stryger konkurrerar om den platsen eller roterar om den. Han fick ju göra 90 här mot Mjällby. Ja. Alltså, de har ju McCauley i för sig som skulle kunna, han kan ju spela högerback. Kan han det då? Jag vet inte, han är väl inte han är mittback snack... Ja, det kan jag sätta som är med. Men ja, jag kör över och säger, alltså Stryger Larsen är väl den mest givna av dem liksom. Sjukt att Pontus Jansson har fortfarande inte tagit ett gult kort. Det är faktiskt helt sjukt, men det är också domarnas guldgris. Ja, kanske det. Det känns som att det hänger ett gult kort för snack där varje match, men farligt. Ja, men han, nej. Det är lite som när Seb Larsson spelat, det blev att han kunde säga, göra lite vad han vill. Ja, exakt. En annan regelbok. Men ja, absolut. Men vi kan väl komma in mer på det sen. Alltså Stryger Larsen, absolut intressant. Det är väl Stryger Larsen, Pontus Jansson i så fall i den backlinjen. Bussanelli är ju med risk för rotation där. Alltså, Martin Olsson, han är varnings... Det ska vi komma ihåg också. Tar han en ost till så är han avstängd.
Så det får man också komma ihåg på Bussanello då, att, ja, att han ryker vid nästa gula. Ja. Jag tror även Gulliksen är med där i Djurgården om inte jag helt fel. Fan. Är det så? Det hade ju varit kul. Micke sitter där ju. Exakt. Nej, bara ett gult. Bara ett. Hur är det på Tokmak? Jag vet. Noll gula. Bra. Man inga fick... ostar på honom. Nej, jag såg Djurgården luppen sån typ här senast inför matchen mot Värnamo. Svar typ status inför matchen. Och där fick man se typ varnings... inför Djurgården Värnamo. Ja, där, upp. Det var ju precis i början där. Ja, du ser varningsläge. Fyra av Gustavik, Leach Holm och Pune Larsson var det. Ja. Men alltså, nej, det var ingen Gustavik. Nej. Ja, Leach missar och Une. Ja. Une vid nästa. Men, ja, nej, men ska vi gå igenom våra lag då? Ska vi börja med din fantasy-omgång? Mm. 59 poäng. Ja, ja, men ganska fin omgång. Mm. Faktiskt träff på mycket i början. Stroud får vi det med målet. Mm. Inledningsvis i veckan, eller på lördagen där, och även Salih med 1+1 senare under kvällen, så att lögurardagen var ju väldigt fin. Mm. Helt enkelt, allt trist med Malmö, men där sitter väl alla. Jag har ju dubbla backar också, det var ju kanske lite tråkigt, men det var inte helt överraskande att Malmö släppte in mål. Sen är vi Djurgården tidigt på söndagen. Hymmet skickar in en påse. Det var ju väldigt fint. Hymmet sitter med bilden där. En jävla strut också. Mm. Och sen rullade det på lite där under dag. Trenskov blir lite besvikna på såklart. Och sen Zetterström också nollat, som alltid det liksom goes without saying nu för tiden typ. Zetterström där hovast in poäng. Ja, fan vad men alltså, jävla sekt. Ja, men jävla sekten då där på måndag när man sitter, eller jag tänker ju inte jättemycket fantasy när AIK spelar, men när vi är uppe i 89 minuten och så kommer skylten och Sotte ska in. Ja, då blev man glad. Ja, jag tänker det är inte sant i och med att AIK leder med 2-0 och har ju, det här ska ju bara seglas i hamn. Ja. Och så lyckas man tvåla in en 2-1 och så blir det panik typ bakåt, och så ska man, då behöver man byta in Sotte, stänga och låsa, så att då blev ju Holmén kvar på kvisten, men ja, jag förtjänar kanske inte riktigt att få in honom på 9 pinnar, gör ju mål mot Häcken, så då hade den här omgången blivit fulländad kanske, men rejäla gröna pilar uppe topp 700 nu i alla fall, så att vi ligger ändå stabilt med i toppen. Fortfarande, det är mindre än 100 poäng upp till serieledning, så att än så länge är allt möjligt. Visst är det så. Nej, men ja. Du har ju den smutsiga poäng för Zetterström, och sen får du ju faktiskt jävligt smutsigt poäng av Salesberg. Alltså? Ja, det sista målet här. Ja. Därför man har honom. Man petar in de här enkla kassarna. Ja. Faktiskt. Men ja. Ja, Sales, kommer du ha kvar när efter frikort? Nej. Ja. Kommer du? Okej. Ja. Ja, han, dels är det mycket upparbetat värde. Jag har haft honom hela vägen, så att då bränner jag ju liksom 0,2. Det är kanske inte hela världen. Men sen tycker jag ändå att bortsett Malmö då kanske, så har jag ändå Sirius hyfsade matcher med Värnamo och Kalmar och Blåvitt och sådär. Så att det finns ju omgångar där jag kommer vilja spela honom ju. Salers kapten? Nej, inte det. Jesper Vasic är gul på fantasy. Vad vet man om honom inför helgen? Alltså BP är väl också, ja, de är inte skitbra på att kommunicera. Nej, där håller de ju Division 6-klass som ens det. Alltså de har väl inte ens sitt Twitter-konto. Har de det nu? Nej, jag tror inte det. Är inte ens Värnamo heller som har inte Twitter. Alltså vissa, Värnamo kör ju Facebook där. Ja, exakt. Värnamo är ju typ, skulle inte bli förvånad att de är så, till och med så dåliga att de inte gjort en gilla-page om IFK Värnamo, utan de har gjort en typ en grupp eller ett, typ en Facebook-profil som utger sig för varje person för att se att det är IFK Värnamo som man måste bli vän med för att följa. Ja, bli kompis. Ja, exakt. Jag såg det. Men vet faktiskt att status här på Jesper, får hålla utkik och skicka det på Discorden. Också en anledning att joina Discorden, för där söker vi lägga ut mycket information när vi... Ja, mycket älvor innan matchstart och sådär. Jag är jävligt nöjd med att jag fick ge fram informationen om Danielsson start inför förra gameweeken. Det var viktigt för många.
Så följ oss där. Ja, är du färdig med ditt bygge där kanske, eller? Ja, för den här gången, absolut. Mm. Sätt en fin omgång. Ja, då hoppar jag segwayen över ett nytt bygge då. 60 poäng. Gjorde två byten inför den omgången. Där jag valde att ta in Trensk och vi stämde för Simon Gustafsson. Och... vad gjorde jag mer för byte? Trenskov och Dennis Hymmet var det. Trenskov fick ju inte alls träff på, men Hymmet fick man ju. Det var ju binden given att på man. Och vilket jävla mål han gör. Alltså, ja. Jag vet att jag skrev det på disco, men det borde, sett i kostnad och sån här grejer, så började det ju absolut bli en av årets största fynd. 8 plus 4 hittills i år och ser riktigt fin ut. Distansskott, det distansskottet visste man att det fanns, att han hade det i sig, för det gjorde han ju en del i Kalmar innan. Men nej, men han ser riktigt jäkla fin ut faktiskt. Så den, ja. Där kommer man ju sitta kvar efter. Men 60 poäng i alla fall, ranking 229. Och det är väl en topplacering hittills för detta bygget. Tror inte jag varit högre, jag får kolla det sen. Men, nej, det kan du inte ha varit ju. Absolut inte i år. Det är möjligtvis under någon tidigare säsong, typ 2022, vet jag att jag låg upp, högt uppe i början, eller efter sommaruppehållet där. Men jävligt nöjd där. Men framförallt suten med Simon Gustafsson ut in med Trenskov. Där hade jag tjänat jävligt mycket passering om inte det hade tagit mig typ till topp 100. Om jag har suttit kvar med Simon Gustafsson istället för Trenskov. Men det är lätt att vara efterklok. Ibland så jag bygger nästan mitt... Jag är nästan så som manager att det blir mycket skjuta från höften ibland och lite impulsiva grejer. Och ibland lyckas det, ibland lyckas inte. Så då får man köpa när det inte lyckas. Men ja, stark gånger. Jag tänkte vi kan ta kolla lite på toppen i ligorna. Timpa passerar över 1000 poäng. Imponerande. Ja, det är sjukt viktigt. Första och enda laget som är över 1000 väl i spelet. Ja. Det är sjukt imponerande. Kul att han är med i vår liga. Verkligen. Ja, ska hyllas stort. Hade varit kul att ha han som gäst där. Jag vet att om man sitter och kollar på våra sändningar eller så, men det hade varit jävligt roligt. Jag ser också Jesper Sandin. Han som är i chatten, Jesper 9, ligger på en femte plats. Otroligt imponerande. Sjukt fint. Ja, Åsmyren, stolta BK. Exakt, och sen är det Falkonsoffan, vår gubbe. Ja, ständigt topp 10, ja. Falkonsoffan. Han är riktigt fin. Vi försöker i år igen, är också ett namn man känner igen där uppe. Ja, exakt, Oskar Magnusson, ja. Han har också varit... Han är utan målvakt dock. Oj, ajajaj. Aj. Ja, han kör båda målvakterna i bänk. Mm. Gillar kaptenspelet, men lite passivt aggressiv med Samuel Dahl som kapten. Ja. Faktiskt, jag var också inne och sätta den på Danielsson, men ja, den var fin. Fortfarande inte kommit med det att man kan sortera vilken som tog mest poäng denna omgången i ligan. Nej. Det är faktiskt jävligt svårt om jag har sagt. Du hittar upp i topp 10 i alla fall. Ja, den är fin. Jag har nog inte varit topp 10 tidigare i år i denna ligan. Så det är jag nöjd med. Plats 58 där. I ligan 89 poäng, oj. Jesper Westerholm, sjukt imponerande. Jäklar, ja. Vilken träff överallt. Oj, oj, oj. Det ska hyllas. Det är någon som sticker ut, tycker jag. Binden på Pittas. Ja, den är sjuk. Seneli, ja, det är lite flaxig. Kastegren. Seneli är sjuk. Seneli är sjuk. Ja. Börjar bli lite halvsugen på att få med sin hela i bygget. Ja, det är speltiden emot ju. Ja, men det är kanske efter game 17. Mm. Faktiskt. Sjukt ändå lite att man kan liksom sitta och prata om Pitta som en differential på. Den ser man inte i så många byggen. Men nu, han är ju liksom 5 mål i rad. Han är ju sjukt fin poängform i spelet. Och möter guys. Bara schema med på honom. Ja, bra schema på Gnaget. Ja, ganska. Ja, jag tycker de har bra schema till Game Week 22. Ja. Även Malmö hemma ska ju säga så där. Nej, det är inte så. Nej, eller svår. Ja, det är det. Ja, det är ju svår in såklart. Men alltså, jag har inte torskat hem mot Malmö sedan 2020. Tror jag. Mm. Och det är flera år sedan.
så jag torskade på Friends. Torskade de inte förra året? Nej, 0-0. JG var, kommer du ihåg det? JG var ju nära, han var ju offside, men smällde ju in volley på övertid. Då, alltså, närmare eufori har jag faktiskt aldrig upplevt på, alltså, en läktare. Jag tror hjärtat höll på att trilla ur kroppen. Ja, fy fan. När han bytte sig in där med typ 5 kvar. Mm. Och så fick jag liksom göra det volleymålet mot Malmö hemma. Pontus Jansson har precis nickat i ribban, eller vad fan det var. Ja. Och sen så kom John in och hänger in den där, men tydligt offside. Ja, ja, det var det. Ja. Du med fick rätt. Jag trodde ju inte att Västerås skulle vinna över Norrköping, men du fick rätt på tilläggstiden eller stopptiden eller vad, jag vet inte vad de var uppe på, men de var uppe på över 90, va? Ja, där någonstans. Men en rättvis seger får man säga för Västerås. Så faxat inte den. Ja, jag kollade på den i bilen på väg hem från. Jag hade varit på väg och övningskört. Och sen så kikade jag på VSK Peking hemma. Alltså Peking. Alltså de ryker nu. Alltså. Eller det blir ju kval som bäst. Ja, alltså Göteborg. Jag sa inte Göteborg, men Satan var... Vad jag läste, att de skulle varit bra mot Hammarby. Mm. Det är också det, alltid, alltså, i kombination med att Hammarby kanske inte var topp heller, men ja, Blåvitt är lite på nytt födda, det får man lugnt säga. Bra träna, alltså det var ju, alltså, det var väl lättare än man väntade. Alltså Billborn, alltså jättefin tränare, han var ju bra i Bayern med, sen var det sjukt att han blev sparkad efter att de tagit guld. Ja, men så jobbar de jobbar inte, strävar inte efter att vinna titlar i den föreningen, utan då blir man om jobbet helt enkelt. Men vilka ser omgångslag eller bästa laget här, omgång 14? Jägbe ser man hitta in det här med Magnusson. Sjukt med 2 mål på Jägbe. Ja, den är riktigt sjuk faktiskt. Vi får se, fantasy ska vara förvånad att spela för Simon Johansson, inte en aning faktiskt. Gör ju ett mål. Var det inte han som gjorde det ena målet? Eller var Herman Magnusson? Herman Magnusson i mål, ja. Ja, det var det. Ja. Hamme tycker jag ser jävligt fin ut. Jag var inne på han inför säsongen. William Granat. Ser faktiskt jävligt fin ut. Ja, det är målet och i vad det är. Liksom, men, ja. Ja, absolut. Såklart. Men jag tycker han ser fin ut i övrigt också, men... Ja, jag får ju en del starter nu. Så jag har startat många i rad. Ja, nej, han är inte helt ointressant. Nej, alltså jag tänker så femte alternativ på mittfältet. Ja. Salek, Paulus och Pittas längst fram. Ja. I omgångens lag. Ja, alltså, ja, exakt. Men ja, ska vi gå in på var reka då? Mm. Gör vi. Mm. Vill du börja med din? Ja, vi börjar bakifrån då. Den här kategorin heter ju back, men vi inkluderar ju målvakter där också. Exakt. Alltså försvarsspelare. Mm. Och då är vi faktiskt inne på, nu när spelare, när det sker lite övergångar här under sommaren, så får man ju passa på här med priserna och åt det ena och andra hållet. Och i och med att det är frikort samtidigt, så kan man ju jaga de här lite billigare alternativen när det är spelare som byter ner sig eller upp sig, beroende på vad man ser när det kommer till prislappen. Där har, den situationen kommer vi kanske hamna i med Adam Ståhl ifall han hamnar i Djurgården, så är det ganska tacksam prislapp. Men det vi har hittat här i alla fall i David Mitov Nilsson, kostar inte mer än 4,4. Förvisso spelar han ju ett av ligans sämsta lag, det har man ju gått medveten om i IFK Norrköping. Men däremot tycker jag, så i och med hans prislapp, så har man ett ganska lukrativt schema här framåt. Jag tar honom som andra slips i mitt huvud i alla fall. Till en så billig peng. Jag gillar ju den faktiskt, med att man kan ha 2 målvakter att rotera. Spelande, lite. Nu har jag förvisso kört på JVZ, tror jag, i varenda match. Kanske var någon match jag startade, eller någon gång som jag startade Sims. Kanske här under våren. Jag var nära att göra det i alla fall. Så är det ändå skönt att kunna ha ett alternativ. Och vi minns ju också förra årets målvaktskaos, alltså inledningen utav förra säsongen. Det var ju helt sjukt att det liksom var målvakter ut och liksom in efter andra. Fridrich röda, Vidar Zetterström rött och skador, och Säfkungen pausar karriären och alltså alla de här grejerna. Så att då är det skönt att kunna ha en backup. Och jag tycker att det är ändå att vi har det i Mitov Nilsson. Schemat framåt för Norrköping. Halmstad hemma nu, kanske seriens torftigaste lag framåt. Och på hemmaplan. Och Peking måste ju verkligen vinna nu. Och sen då har man ju bottenkonkurrenten Kalmar hemma direkt efter. Och sen är vi VSK hemma och någon sväng.
Så att eller Peking har ganska fint schema nu, så att om det är någon gång man ska äga honom så är väl nu kanske. Jag är lite sugen på att ha honom som andra målvakt faktiskt i frikortsbygget här nu. Köper den. Ja, alltså det är ju, man kör Krasnik och Sims då typ. Krasnik är mitt mittom. Ja, exakt. Ja. Jag menar. Men sen, vad är status på Oskar Jansson då? Är han out eller lämnar? På väg bort. För jag vet att han får inte vara med i matchuppen längre liksom. Nej. Ja. Alltså jag, det som tar emot är att jag tycker Mito Nilsson är en jävligt dålig målvakt. Ja, han har ju några tavlor i sig ibland faktiskt. Ja, alltså ja. Jag tycker inte. Knappt en bra allsvensk målvakt tycker jag nu för tiden. Alltså, ja. Men sen kanske på hemma, mammas, eller på sin hemmagata eller sån här grejer ska, kanske han höjer sig några procent. Men jag tycker i övrigt inte det är en bra allsvensk målvakt. Men han sprattlar ju till liksom. Han har ju några, som sagt, höga toppar. Jag har ju hållit ett par nollor i år. Var ju nära att hålla en tredje där borta mot AIK med en fin match. Men då tar du in han nu mot Halmstad hemma. Ja. Så startar han väl i ditt bygge, fantasy. Ja, det lär han göra, ja. Men ja, samtidigt möter ju Djurgården Kalmar. Ja, du har givit Zäta för fan. Ja, jag tänkte på att så hade Krasnik. Ja, jag fattar. Så att, ja, nej. Så, märg i målet, så jobbar vi inte heller. Nej, jag köper det. Men ja, nej, men den är fin. Min försvarsskräck. Men man kan bolla upp flera. Viktor Larsson tycker jag också är fin. Nu pratar vi frikorts snacket lite liksom, till 4,3. Men jag tycker Hampus Skoglund, om man vill ta ett lite, ja, är Hampus Skoglund eller Pinas tycker jag. Pinas är val och lite mer om man vill jaga fatt, så Hampus Skoglund till 1,9%. Lite finare kanske. Borde finnas en större uppsida på offensiva poäng tycker jag från hans sida. Men jag vill se lite hur det ligger till med bonus där. Alltså Pinas är ganska fin, för han är ganska bra på defensiva bonus ju. Det kan ja, han har 2 plus 11 på Pinas. Och så på Skoglund så är det 0 plus 5. Det är lite svagt. Ja. Då kan det nästan vara värt de här. Men visst, man kan ju inte, de bonuspoängen har ju varit ju. Om man nollställer härifrån, så någonstans får man jämföra det härifrån och framåt nu, om man tror vad kommer bli bäst liksom. Ja, och sen så kan man jämföra så här expected assist och sånt. Det är ju inte samma sak som nyckelpassningar. Och där ligger ändå Skoglund, vad jag tror jag kikade, låg lite högre än Pinas. Finns det nu per 90. Jag får inte kolla det tidigare då, för att jag lutar nog hellre faktiskt åt Skoglund än Pinas också, just för att det känns som att det finns en mer offensiv edge och att han är vald av lite färre, så kan man jaga i fatt lite. Tänker jag. Sen är Pinas också sådär, att han är ett gult från avstängning nu. Ja. Igen, och han är ju kille som drar på sig mycket kort här. Han har redan tagit 5 gula den här säsongen. Så att han är avstängd vid nästa gula, så att det får man också bära med sig ju. Så att, ja, men därför tycker jag nog att Skoglund också är väldigt intressant. Bra schema för Bayern med nu. Även fast Bayern inte imponerar nu, ska man väl säga. Så har de ändå ett ganska tacksamt schema. Alltså, får Bayern tid så är det inte omöjligt att de tar 3 raka nu. Mjällby hemma, tuff, men alltså, ja. Men ska väl börja leverera tycker man. Men ja, de har ju sagt hela säsongen. Nu är vi liksom 15 omgångar in. Och det känns som att du fortfarande blandar och ger. Jag tycker du fortfarande prestationer just är ojämna med. Alltså jag tycker Bayern ligger lite högre upp än vad jag trodde faktiskt i första säsongen. Eller det är väl för att det är så jämnt kanske i tabellen. Ja, alltså jag tycker tabellen är ganska, fast vad säger, en tabell kan man aldrig vara, inte att säga det. Men jag tycker, ja, alltså sexa, det är väl där man hade trott att de skulle ligga ungefär väl. Eller? Jo, men sen, men det är så himla jämnt mellan, ja, alltså plats 4 och mellan plats 4 och 13 skiljer det 6 poäng liksom.
Det kanske låter mycket, men det är liksom 10 lag där. Ja, exakt. Känns som att AIK har haft en kris och sån här grejer, men de är liksom bara 2 poäng bakom Hammarby. Ja, och liksom vinner man nästa så är man ju i kapp, alltså man är förbi Elfsborg och i kapp Häcken. Ja, exakt. Ja. Däremot ska jag väl slå ett slag för fan vad jag tycker Elfsborg har börjat få tid, alltså. Ser riktigt jäkla bra ut. Ja, slakta i Paphos i detta nu. De är, ja, så det. 4-2. Så oj, det är Lund med 2-1 så. Ja, låg under med 2-1 men vände här i början av andra halvlek. De vände, de 3 mål på 10 minuter så att de bara kör. Det vi ska komma ihåg också fantasy synpunkt att Beidou fick 60 minuter nu. Det är bra. Ja, han blev utbytt nu, men han har ju spelat jäkligt mycket. Han har spelat 55 och täcker med, så det är ju... Ja. Jo, det... då lär han ju starta nästa. Ja. Det är viktigt att ta med sig den i Europa. Men visst, det kan vi rapportera om ni i Discorden där var. Ja. Men ska vi gå över på våra mittfältsrekar då? Du blev förtjust i Ingarsson i Halmstad. Ja. Ja, inte Ejolfsson här alltså. Nej, men alltså Ingarsson tycker jag, alltså jag har med varit inne lite på honom. Jag vet inte när det varit läge att ta in honom, men... Ja, men Birkis när Ingesson spelar anfallare ska vi säga då i HBK. Nu när de har haft lite spelare transfers ut, Victor Granat har lämnat för Västerås. Naim Mohamed korsbandsskadad, så att HBK har ju varit ganska så decimerade framåt och är ju, ska vi säga, inte skit liksom kul framåt. Det är mycket, de genererar inte hög XG och sådana här grej, men Ingesson är ändå så som har fått förtroende här nu i HBK, smäller ju in i kassen mot Malmö och att han eller som du var inne på där tidigare, William Granat skulle kunna vara intressant att ta som ett femte alternativ på mittfältet i och med HBKs fina schema, och det är nu de ska ta poängen som gör att de håller sig kvar liksom, och jag tror att de kommer lösa det faktiskt. Jag tycker att HBK är ett så kompetent lag igen, fast de spelar ganska tråk fotboll. Inte så kul att kolla på Halmstad. Och generellt sett är det ju ett jävligt torftigt lag liksom. Men de vet hur man håller sig kvar i den här serien och kommer göra det i år igen, tror jag. Ja. Så att, då behöver ju någon göra mål, varför inte ingen sådär. Nästan som man hade velat ha. Ja, det är så tjockt i den kategorin på mittfält. Där med för 4,5, 5,0, 5,5 typ. Det är många fina, ja, tycker jag. Men ja, jag håller med. Väldigt fin spelare. Bra schema med, alltså det måste man nu komma ihåg. Ja, nej, men absolut, det är därför egentligen man plockar upp honom. Ja. Det tillsammans med lågt ägarskap och att han spelar anfallare. Ja. Är väl de sakerna som får han att... Exakt, exakt. Och min mittfältsrek landar faktiskt i... jag tycker Behäcken har jättebra schema här framöver också. Och där tycker jag... Blanken bara. Ja, jag får ta Blanken, absolut. Amane Romeo satt med henne under början av säsongen, men har ju på den senaste tiden varit en jäkla bonusmagnet. Alltså kolla på de senaste 3 matcherna där han har tagit 3, 5, 7 bonus på 3 matcher, eller 3 omgångar. Vilket är väldigt starkt. Och fortsätter han den, alltså för 5,3 så det, och han har även gjort alltså en assist på de här 3 senaste matcherna. Men så jag tycker verkligen han har steppat upp sitt game. Och är väldigt intressant för mitt fantasy. Fantasy. Eller mitt frikort här. Inför Game Week 15. Men framförallt att han steppat upp. Innan tyckte jag inte att han var värt att ta det. Men nu när han steppat upp sina bonus så tycker jag han är väldigt intressant. Även gjort poäng framåt. Så han kikar flugsmulans bikor på att ta in ett frikort. Ja, men pris, det är ju så att prislappen lockar ju också. Ja, exakt. Alltså, det är 5,3 där. Annars hade det inte varit... Jag tror den startade på 5,0 eller 5,5. 5,5, va? 5,5. Ja, för mig det. Och då tycker jag liksom, om man kollar hans tidigare säsongen där, så har han inte varit stark på bonus alls. Men nu den senaste tiden så har han börjat bli det. Och även gjort en assist på de 3 senaste. Lite in och ut också där. Ett tag. Ja, exakt. Men nu har ju liksom varit 3 raka 90 här. Och det är också fint. Och där får man ju följa lite hur de går i Europa. Men har ju svårt att se att han ska egentligen vara någon rotation. För jag
vem, jag har svårt att se vilken som skulle spela istället för han på mittfältet där. Alltså det är ganska, det känns som att tecken ryker ganska omgående i Europa typ. Ja, och sen centrala mittfältet så har de inte så jävla tjockt heller. Alltså just det, alltså med den spelartypen. Men Amano Romeo tycker jag är väldigt spännande för er som har frikort. Ett billigt alternativ för att frigöra pengar till om man vill sitta med Bizarre, Ananasi, Bote, Hym, Topmack och så vidare och så vidare typ. Ja, alla de där har man inte råd med. Nej, exakt, men det beror på, man brukar välja typ tre av dem, premiumspelarna. Ja, ja, vill du komma in på din anfallsrek, Dennis Gül? Mm. Ja, men Dennis Gül får ju rejält med förtroende från Kim Hellberg och jag ser inte riktigt varför han inte skulle få fortsätta starta liksom. När han inte liksom spelar längst fram eller så flyttas han nu till vänster. Sen får vi se lite nu med Hammarby. Det känns som att det är jävligt oviss nu borta mot PP i och med att man gjorde en sån platt match ändå här mot Blåvitt. Det är många som vill ha den ena och den andra ute i elvan, lyssna på. Det svänger om Bayern tidigare idag. Pratade om liksom Oskar Johansson, att man vill att det finns ett missnöje med honom, att få ut honom i elvan. Även Fredrik Hammar, att man liksom ska rotera och kasta in Jukanovic, kasta in Rabi, in med liksom andra spelare från start i kanske den här Divine Tia. Känslan är ändå att Gül kommer få fortsatt förtroende, tror jag. Och då är ju anfallet 6,5 jävligt generöst. Skulle jag säga. Jag vet inte riktigt vad som tyder på att Erabi skulle få. Nej, alltså han är fortfarande liksom nytt kommit tillbaka från skada med och ser ju trubbig och ja, men liksom klumpig ut på plan. Jag håller med. Ja, Dennis Gül känns ju mer användbar eller mer naturlig. Han har vi sett spela. Jag tycker nästan Erabi blev nästan belastning kanske är hårt sagt, men där omkring när han spelar, jag tycker inte han är, jag vet inte. Nej, ja, förlåt. Får vi be om ursäkt här till kurrar i chatten. Nej, Blåvitt gjorde en jäkligt gedigen insats också. Det ska vi. Jag har inget med Blåvitt, alltså inget tar heder av det. Nej. Men Hammarbys bästa spelare är Davor Blasevic när man torskar på hemmaplan liksom. Då har man ett problem. Men sen var vi faktiskt inne, om man har varit med under hela sändningen, så har vi faktiskt varit inne på att Blåvitt så jävligt bra ut. Ja, jag såg inte matchen live i och med att AIK spelade centralt. Men jag fick också höra det efter, och såg på mycket höjdpunkter och så att jag tyckte Blåvitt såg intressant ut. Äntligen så börjar man känna lite att man vill har lite andra idéer, vill spela bollen framåt. Ja. Och ja, men det börjar se bra ut. Vad är status på Abner Mukolli? Spelar han? Han blev utbytt i 70. Okej, han spelar två. Ja. Lite det är det, för dyr. Men börjar Blåvitt offensiven trumma igång, så är ju Mukolli själv börjar trumma igång, för det har han ju inte gjort hittills. Då är han ju jätteintressant tycker jag. Men vi kan väl komma in på min anfallsreaktion om du var färdig med Dennis Gül. Ja, absolut. Paulus Abraham väljer jag att reka. Han är kvar säsongen ut, eller? Nu får jag gå rätt med mig fel. Men jag får med att lånet går ut nu 30 juli och så får man se om man köper loss. Är det så? För jag fick med det bakhuvudet nu när jag tog upp den här reken. Men i alla fall jättebra schema på Blåvitt tycker jag. Framöver bortsett från Djurgården och Båta, men utöver det så har de ett väldigt bra schema, och deras offensiv har ju verkligen steppat upp. Väldigt intressant, han gjorde även mål nu senast, så har ju sett bra ut. Jag är själv väldigt sugen på att ha han i mitt frikort, för att vara beredd att sen när han sticker att göra skiften typ till antingen Dennis Gül om han fortfarande är kvar, eller John Bosco Kalou i Värnamo. Men jag vill nog ha med någon Blåvitt-spelare i mitt bygge faktiskt.
Ja, nej, men det vill jag också faktiskt. Och då är det Paulus Abraham typ det enda alternativet jag kan tänka mig. Inte Santos? Nej. Nej. Spännande. Jag tycker nog inte det. Kanske, alltså... Både jag, alltså, ja, jag ska inte utsluta det, men... Ja, kanske, alltså... Tycker det är fint att få en back, alltså. Eller nej, att han går som back och ytter. Ja. Men nej, du får gärna gå på Paulus och så kan jag Santos, så får vi se hur... Ja, jag hör vad du säger, absolut. Det beror på lite hur min övriga... Ja, men då kommer ju inte... Alltså det är ju antingen eller med Santos eller Paulus. Jag kommer inte sitta på bägge. Jag kommer inte göra. Säkrare att gå för Skjellerup, tror jag att han gör Moises mot Västerås. Ja, jag vågar inte ge mig in där riktigt på... Nej, alltså han spelar väl 30 minuter sen, så han skadar igen typ. Jag vågar inte... Nej, jag vågar inte chansa. Men Skjellerup ser ju jättefin ut när han väl spelar, men... Ja, han gjorde väl en bra in, så han får mycket... Ej, för mycket skadad alltså. Riktigt bra. Där kan man ju säga att han har ersatt Marcus Berg på alla sätt. Men får de behålla Skjellerup frisk eller hel, så är han ju jävligt fin. Och vi har chatten också, se upp med Boda. Han kommer göra mål i helgen. Jag skrev det på Twitter, tror jag, veckan, att det finns nog inte en spelare i Allsvenskan som osar mer. Alltså inte kunna utnyttja, liksom förvalta målchanser. Nu lyckades han ju pilla in en boll, men den var ju liksom så, ja, på mållinjen att han stod, ja, precis framför målen och tråcklig in en kula. Men nej, det är Abdelrahman Boda, det ska gudarna veta, att det är ingen målskytt. Nej. Han vill vi inte ha, faktiskt. Då finns det nog mer intressanta gubbar i Västerås. Jag tycker att en sån som Matteo Alinvi till 4,8, nu har han droppat till, är desto mer intressant. Om man ska vara sån liksom. Nu hittar vi en rejält sidospår, men... Ja. Exakt. Marcus Lind, det vet jag, lovar så fan. Alltid. Om man är längre ner i banan nu. Ja. Det är det som är problemet. Så är det, så är det. Kaptensval för mig kommer det vara givet att sitta med Botheim. Före Nanasi. Okej. Okay. Hur kommer det sig? Nej. Nanasi eller Botheim. Jag ändrar mig faktiskt. Helt, från helt givet helt givet till att ändra mig. Ja, det gör jag faktiskt. Jag tänkte, nej, det är som du säger. Det kan ju eventuellt bli ett tidigt byte på Botheim där med igen. Gick väl ut nu senast efter 60 minuter. Ska man verkligen sätta binden i Malmö då? Verkligen. Kom ihåg, det är tidiga matchen. Nej, första matchen med. Ja. Ja, det är det ju. Nej, det får man inte göra. Men var ska man sätta den då? JVZ. Nej, men jag vet inte. Alltså, Djurgården, jag är lite inne på... Alltså, jag kommer nog köra med Tokmak i mitt frikort. Jag är inte helt uteslutet att köra med han. Binden där. Nej. Nej, jag vet inte, men det är väl liksom de man får välja mellan typ. Det är ingen pangmatch riktigt den här. Störst favorit den här veckan är väl typ Blåvitt, helt ärligt, om det inte är Malmö. Men liksom Häcken kanske på oddsmarknaden. Ja, men det är bortaplan och gräs och fan, så ja. Jag kan ju kolla nu vilka som är störst favoriter. Kan man ju. Santos kapten, ja, den var faktiskt inte jag heller helt oäven på. Men jag vet inte, jag vågar inte sist. Blåvitt är absolut inget lag man litar på. Nej, det är inget man håller alltså, då kör, går jag hellre mot mina principer. Och Malmö är helt klart störst favorit. Sen är det ju Djurgården. Ja, det är så då. Ja, Djurgården till 1,60 genomsnitt, eller 1,66 genomsnittligt. Okej. Sen är Peking tredje största favorit. Ja. Safir Jello, varmt välkommen hit till kanalen. Säger att det är ditt första meddelande. Han skriver att Göteborg är över 2 gånger degen på marknaden. Det stämmer. Det stämmer, här har ni marknaden. Elfsborg också favorit. Där behöver inte vara dum på konstgräs att sätta den på någon Elfsborg-spelare faktiskt. Baidu. Gais till 2,38 också mot AIK.
Det är kanske så ovisst den matchen, man vet inte hur ja. Kan gå lite på det hållet. Hammarby 2-67 mot BP. Visst, nu var jag tyckt, såg väl Hammarby torftig ut senast, men ja, nej, det 2-67 ändå på den. Ja, den är sjuk. Tycker den kan vara ganska lockande. Ja, nu är vi inte här för att prata odds i fantasy, men nej, exakt. Men då får vi ändå tum om vilka lag som var som var det sås chans liksom så. Ja. Men ja, någon Baidu är inte helt dumt. Någon annan ställer vi åt hem typ. Baidu, har du kvar honom i frikortet verkligen? Nej, det har jag nog inte. Det har jag nog inte. Bara har... ofta risa i Bromma, ja, så kan det vara. Ja, det stämmer nog faktiskt. Ja, jag har nog inte han kvar i mitt frikort. Du pratade, Totte Nyman pratade du om här om förra sändningen. Gjorde ju den sista tjänsten. Pövet var dumt att ha frikort. Eller... kapten spinner på han. Faktiskt. Han är med i frikortet eller liksom alternativ? Nej, alltså det är väl mer... Nej, det kommer inte vara. Det tror jag inte i alla fall. Det är i så fall om jag slår hål i huvudet att man inte går för går med Botheim. Men den är som jag tycker är given att sitta på. Eller, ja, det tycker jag nog fan han är. Både ja och nej. Både alltså, ja och nej. Ja, lite såhär. Det kanske är en rätt... Ja. Jag är lite för mycket poäng just nu för att inte sitta kvar i den båten. Ja. Det är väl konstigt att byta ut honom. Ja, det är ju det. Det hade jag inte bytt ut. Men det är ju ett frikort som hägrar. Där kan det vara att man kan hitta någon annan typ jobba toppmark istället. Då är ja, jag ju... kommer sitta där. Mm. Jag är med lite sugen på den. Ja, det kan jag säga direkt, eller mitt frikort är att det där kommer vi ha toppmack och NGN. Ja. Absolut, tycker den prislappen är alldeles för generös. Ja. Bichisarra, vilken jävla målvakt alltså. Jag älskar han. Ja, han är fin. Ja. Och produkt, väl? Ja, från början. Ja. Arvid skriver Sirius 5 raka utan torsk. 5 raka hemma utan torsk. Det är starkt. Jag hoppas att ni kan ta poäng mot Malmö. Jag tror faktiskt att Malmö är ett sånt lag. Det krävs nog inte mycket för att man ska rubba den harmona ställningen eller den, vad som säger, typ den glädjen som finns. Alltså lite motgångar på det bygget så kan det nog bara knaka ordentligt i stommarna. Känns det som. I vilket år? I Malmö. Alltså att spelarna börjar skylla på varandra och inte ta ansvar och vem står upp när det blåser? Ja, det är väl Pone då. Ja, jag tror ändå man vinner nu efter, alltså, ja, det är... omgången efter torsk. Liksom, då... Sämsta som kunde hända för Sirius var att Malmö förlorade. Ja, lite så. Malmö vinner den. Ja, det tror jag med. Det gör jag faktiskt. Även fast det ändå, alltså, Arvid är ändå inne på det. Sirius 5 raka hemma utan torsk. Ja, stämmer. Men, ganska bra lag med. Ja, men det är kvitta. Malmö, jag tror att Malmö vinner med mer än ett mål också. Alltså... kan bli lite så, alltså jag så stor skillnad. Ja, nästan alltså. Sirius blir lite naiva, kanske ska rulla upp bollen hela tiden. Malmö som är övertagade att de vill visa att komma tillbaka liksom. Stämmer Gunvald, möt Malmö 2 gånger om, hemma borta eller borta hemma är du. Nej, men ska vi börja runda av här? Ja, jag vet inte riktigt. Har vi några fler frågor i chatten? Ja, alltså, ja exakt. Så, skicka era lag om ni är sugna på det eller vill ha några frikort. Alltså, den här eller den här. Mm. Sen får vi alltså, alltid tillgängliga på Discord också såklart i tråden där vi kommer sitta och ta in varenda timme nu innan deadline går. Det är 23 timmar bort väl, deadline. Så att, och sen kanske Micke kommer med sin input också, sina rekar. Ja. Status på Savic vet inte. Jag tycker Djurgården är väl även som alla andra klubbar nu för tiden, att de delar inte med sig när det är något allvarligt. Men ja, nej, jag vet inte. Alltså, jag tror nog fan, alltså Kylle är fortfarande out. Men på väg tillbaka, va? Runt hörnet? Ja, runt hörnet, tränar för fullt, fattar jag som. Känslan är väl Savic startar, tror jag. Ändå.
Vad var det? Sen också, innan vi avslutar, för vi vill också bara flika in, jag tänkte på det tidigare, men alltså, i och med att jag var på AIKs öppna träning idag som, som tidigare sagt, och liksom kollade på AIKs senaste match här bort mot Halmstad. En spelare som vi är tillbaka in i leken igen, som vi får börja räkna med och tänka på, vet du om det är? Nej. Savesos. Ja, så är det. Ja. 7,5 eller 7,6 är han nere på nu. Men slår ju en riktigt fin assist mot HBK. Har 4 nyckelpass i den matchen. Så att 2 offensiva bonus och en defensiv bonus. AIK har vi varit inne på. Nice schema. Dubbla guys. Västerås, Mjällby nu. Och så Djurgården. Det är inte ett dumt alternativ också att sitta på. Nej. Sen får vi se åt. Och sen är det lite så här... Ja, sen är det så här ut i halvtimme mot Kalmar där. Alltså, men det är lite... Det, ska man... Är jag hård? Det är klart att jag är jävligt hård. Men detta är väl hans, man säger så, fantasy-synpunkt. Enda bra match förutom Göteborg hittills ju. Ja, det är ju de två liksom som är, alltså, är fantasy, som är fantasy-mässigt är intressanta. Men det är väl det som är emot att osäkerhet. Man vet inte riktigt hur jag kommer spela nu. Det får man väl kanske, alltså jag ska ju på träningen imorgon igen. Då kanske blir 11-11 spel, det fick vi inte se idag. Kanske du kan komma med en analys, eller vad som säger, analys, men en liten start. Det kan start... Då kanske man får se tydligt en startelva. Kanske lite tidigt. Eller om man spelar med samma, så kör man fortfarande, alltså att man spelar 3 man på mitten kommer man ju nog göra i känslan. Och då blir det nog, vi får se ifall den här nya Thomasen litar på Dabo. Jag har gjort det. För att vi har inte så mycket annat. Jag vill inte spela Dino Bisirovic. Vi ska inte hålla på med några jävla experiment och flytta upp Milosevic eller så dumheter. Och dessutom, om man ska spela med 3 mittbackar behövs han där nere, så att inget sånt skit. Utan jag tror att det kommer vara Dabo fortsatt. Och sen Saletros får man släppa iväg då, så att han kan vara så pass offensiv som han ändå var nu senast. Och när han får liksom spela den rollen, så är han ju liksom så bra som han vet att han kan vara. Så att var därför att han var, ja, men därför hade så hög expected assist här senast mot Halmstad. Ja. Och ja, hade ju kunnat göra fler assist i den matchen, så att absolut. Jag tänker vi runda av nu, nästan en timme inspelad. Ja, men det var det jag skulle. Ja, men det är jättebra. Följ oss på Discord, så får ni följa Vevels träningsrapport efter imorgon. Ja, det lär vi rulla ut på Twitter, tror jag, gör ett tillsyn där. Det är kul. Ja, vi brukar, ja men Discord det är väl vår största community, eller vår största vår största samlingsplats liksom. Joina gärna där. Försöker lägga upp nyheter hela tiden. Vad för byte ska jag göra? Alltså jag då ja, vi kan ta den frågan. Men tusen tack för denna inspelningen. Kommer snart ut på YouTube. Prenumerera gärna på kanalen, gilla, dela, joina Discord, joina fortfarande ligan, den är öppen under hela säsongen av joina, så kanske det är ditt lag som vi avhandlar när det går bra eller kanske lite sämre, eller tips och tricks typ. Men hur många poäng du tar? Exakt. Brukar nämna den som har tagit mest poäng den omgången. Men ta hand om er allihopa, så hörs vi och syns vi. Ha det bäst.